Hej på er och välkomna till en ny video och till en vlogg. Idag så är det lördag. Jag ska se vad. Ja, det är den 10 december, klockan är 11:30. Jag har haft lite sovmorgon. Inte för att jag sov till 11:30, men jag gick upp 11:30. It's a difference. Men jag tänker att ni ska få hänga med idag på lite vardagsmys helt enkelt. Och jag ska börja med här och sminka mig lite grann. För att klockan 1 så ska jag fotas i stallet. Jag har gjort det en gång tidigare. Nu är det andra gången vi ska göra det. Och det ska bli jättekul. Vi ska ta lite vintriga bilder. För att vi har ju snö igen. Den kom för några dagar sedan. Så att det var lite kul. Så vi ska passa på nu och ta lite vinterbilder. Och sist så tog vi höstbilder. Så att det blir ju perfekt. Så jag ska fixa mig lite grann inför det. Sen ikväll så ska jag faktiskt på ett Lucia-tåg. Det är faktiskt i mitt gamla stall som jag stod på. Så har de styrt ihop ett litet Lucia-tåg. Så då tänkte jag, för min kompis Sofia ska dit och kika. Och då tänkte jag att då hänger jag med. Kul att åka tillbaka dit och prata med de som finns kvar fortfarande som står där. Om de inte har flyttat, det vill säga. Nej, så det ska bli mysigt. Och så ska jag vara med Ofelia ikväll. Är det tanken? Så, nu har jag sminkat till mig lite grann. Och ska nu göra någonting åt mitt hår. Som är lite så fettigt och äckligt. Men jag tänkte att jag ska ha en mössa på mig på bilden. Så jag ska bara typ ta torrschampo och sen platta till håret lite. Tänker jag. Ska vi se om vi ska öppna lite adventskalender. För jag har ju en adventskalender från Svensk Ridsport i år. Och den har varit jättebra hittills. Och jag har lagt upp varje lucka på min häst Instagram. Så om ni vill se det. Men jag tänker att vi ska öppna. För jag öppnade inte igår. Så jag har den 9 och den 10 att öppna. Okej. Vi börjar med 9. Jag som höll på precis och leta efter ridstrumpor i mitt skåp. Och nu fick jag 2 stycken pack. Eller alltså 1-2 pack med Kingsland ridstrumpor. Det var jättebra. Och sen har vi 10. En borste. Kolla. Från Borstick Farm. De är väldigt bra. En rotborste. Jättebra. Jag har ingen sån här typ av borste. Ännu mer liksom grövre än vad de jag har i stallet. Så det var faktiskt jättebra. Kul. Klockan är nu 10:50. Och jag skulle be mig mot stallet. Grejen var att vi behövde flytta fram en halvtimme. Med min fota. Så därför åker jag nu. Och alltså jag har ju 3 hål i öronen. Och det nyaste hålet. Alltså de har ju tagit det med en sån här, vad heter det, barbell, heter det så, bar, ja, en sån här som man skruvar av. Och alltså jag blir tokig, för att alltså jag har försökt både igår och idag med att öppna de här himla örhängena. Och det går ju inte, och varje gång man pillar och pillar och pillar så blir det ju svullet och rött och allting. Och alltså jag har verkligen stått med tänger och vinylhandskar och allting för att försöka öppna de här skitörhängena. De sitter som sten alltså. Så att det har vi stått och gjort i typ 20 minuter nu. Vi lyckades med ena, för nu började jag Carl och jag bara, alltså jag kan inte. Alltså verkligen, jag har försökt i typ en timme totalt. Tia, min kompis, försökte igår. Och Carl idag. Och han fixade ena örhänget och lyckades öppna, men inte det andra. Och nu är det så här tokrött för att vi har hållit på och försökt. Så nu ger vi upp, för jag måste ändå åka iväg. Och så får jag hoppas att det typ svunnar ner lite. Jag vill bara ha upp de här jävla örhängena. Och man gör ju bara att de blir irriterade genom att man håller på liksom. För att de har varit väldigt fina. Ja. Så det är irriterande. Men nu ska jag falla till stallet och fixa lite sysslor. Och sen ska vi fota. Lite kaotisk dag just nu känner jag. Men vi rullar. Ska vi fota nu? Ja.
nu åker jag hem från stallet, klockan är 3 och vi har tagit jättefina bilder, de blir verkligen jättebra. Men för att vara lite stissig så, för att han har inte varit på det fältet vi fotade på. Så att han bara såhär, var är jag någonstans? Men det gick jättebra i alla fall och jag har gjort sysslorna och allting. Så att nu åker jag hem och jag är lite så här på tidspress. För att jag ska byta om och så och packa ner lite grejer för att sen åka till Ofelia. Och vi ska sen åka till stallet igen för att ta in hästar, för jag har insläppet idag. Så jag ska göra det innan 17, eller vid 17 ska de in. Och sen ska vi på Lucia-tåg. Så det är lite stressigt. Nu är det faktiskt dagen efter. Jag var hos Ofelia under kvällen igår och sen när jag kom hem så gjorde jag inte så mycket utan jag gick och sen och la mig. För att idag så åkte vi tidigt, jag och min stallkompis, till Kalmar. För att det skulle vara en stor hästloppis där. Och det har vi sett om på TikTok, det har varit i typ Enköping och sånt här. Så vi var ju verkligen bara tvungna att åka dit. Och det blev lite shopping, så jag tänkte ta och visa er allt. Och det blev sammanlagt typ 1,5 tror jag för alla de här grejerna, och det är ju jättebra. Så givetvis måste jag göra en haul och visa er. Så först ut har vi 3 stycken schabrak från Equestrian Stockholm. För jag har ju en dressyrsadel som jag har köpt. Men den är dock inlämnad på så här omstoppning typ. Så jag har inte den just nu. Men jag behöver ju schabrak då. Hallå. Så först har vi det här groa med alltså en jättefin rosa kant. Det här har jag kollat på väldigt länge. Som typ alltså hoppschabrak också. Och när jag såg det jag bara ja. Ja. Så det är först. Och sen titt Alfons. Sen det här som är lite mer såhär everyday use. De andra använder jag på lite fina tillfällen om jag vill fota någonting eller så. Men det här är ju skitsnyggt. Det är ett såhär jättesnygg grön färg med brunt här. Det har man ju sett tidigare. Väldigt fint. Och sen har vi det här gröna. Uff, jag har velat ha en sån här färg så länge. Så länge. Alltså det är så snyggt. Han kommer vara så snygg i det här. Skit härlig färg verkligen. Riktigt så skogsgrön. Det andra är lite mer army typ green. Sen har vi en kasse här. Här har vi en regnjacka från Spooks. Och så har det en ficka här. Och det är jättekäckt. Jag har kollat på den här då. Så kan man bara lätt stoppa ner mobilen typ. Och den här kostade 50 kronor. Hallå? Sjukt. Här. Den fick jag för 130 kronor helt oanvänd med lappen kvar. 130 spänn. Kostar typ 300 nu tror jag. Asnice. Sen så behövde jag en sadeljord. För jag har en sån sladdrig som är bara fluff. Men den sitter inte jättebra. Så att jag vill ha en bara ordentlig sån här liksom. Den här då fick jag för 200 kronor. Asnice. Sen så köpte jag ett bett. Jag var lite osäker på storleken för jag tänkte inte på att mäta det jag har. Jag tror han har 11,5. Och det här var 11,5. Tror jag. Ja, jag får jämföra med bettet jag har på mitt träns. Men jag behöver ett bett till mitt dressyrträns. Och då tänkte jag att jag ska prova ett sånt här deringsbett
på det. För det är ju bra att variera bett ibland. Och sen vill inte jag ha några jätteskarpa eller så. Så att det här har jag tänkt att prova. Och det fick jag för 50 kronor. Sen hittade jag den här. Alltså så snygg. Röd softshell jacka. Jag älskar såna här jackor. Och den här är ifrån Kingsland. Jag har velat ha den här jättedyra. Alla vet vad den heter. Är det från CWD tror jag. Men den här fick jag för 100. Så bra och värt. Alltså 100 spänn. Hur bra. Sen har vi den här västen som jag tänkte skulle passa jättebra till det där schabraket, det gråa med rosa kant. Den här fick jag för 50 kronor. Det är inget så här speciellt märke så, men den passar ju perfekt till. Hallå! Och sen till sist så har vi det här ländtäcket. Vi får se om det passar, men det var väldigt fint i alla fall. Jag tror det kan, ja det borde passa. Det är brunt i alla fall med beige kant, 200 spänn. Alltså så nöjd över mina köp. Och också så gick vi in på granngården. För jag ville ha någon typ av grimma att ta en julbild i. Så då hittade jag den här. De hade inga jätteroliga, jag vill inte lägga jättemycket pengar på det. Men en vanlig var röd nylon, 50 kronor. Och sen så hade de här på rea. Covalerio. Den kostade 199, innan kostade 300. Så 199 för en sån kört fluffig grimma till Meffe. Ja, så det var det jag köpte. Alltså så nöjd, det var verkligen jätteroligt att grunta och kolla. Kallt dock, kallt. Men det var verkligen skitkul. Och jag tänkte ta avslut den här videon. Jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul och hänga med. Så får ni ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!